Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Gnugg, gnugg, gnugg. Jag började vlogga igår, för det här är min flyttvlogg nummer 1. Men jag insåg nu att när jag förde över filerna till min dator, så insåg jag att de första 3 klippen är jättesuddiga, och det är för att jag hade lite smuts på lilla linsen, och det tänkte jag göra någonting åt. Jag håller på att flytta till Göteborg. Vi bor idag i Kalmar, jag, Fredrik och min lilla hund Harley, som är här någonstans. Han ser ni säkert sen. Och just nu så står jag i mitt skitiga sminkrum. Jag började göra lite här i ordning igår, så det här är liksom efterbilderna egentligen. Så vi kommer tillbaka till sminkrummet alldeles snart. Men ni har bett lite om lite flyttvloggar, och jag hade inte tänkt att göra det, men jag gör det ändå. Jag håller på att packa ihop våra lägenhet själv. Vi bor idag på typ 80 någonting kvadrat, tror jag det är. En 3 i Kalmar. Det är en bostadsrätt, och nu har vi fått en 2 i Mölndal, och det är alltså Göteborg, för er som inte vet det, och det ska bli så kul. Vi flyttar den 8 juni flyttar vi. Och idag är det den 23 maj. Jag har de senaste dagarna, typ sista veckan eller någonting, redan packat ihop större delen av vår lägenhet. Så jag tänkte, eller större delen, jag har plockat upp väldigt mycket. Våran hall har väldigt, väldigt lite saker kvar. Vi är personer med väldigt mycket grejer. Hallen är klar, mer eller mindre. Vårat badrum är klart. Det här har varit fullt med grejer. De här har varit fullt med grejer. Just nu, det här ska bara till apoteks inlämningen, för att det är så. Sedan har jag också kvar här inne saker som jag använder. Alla mina öppnade masker. I know, it's crazy. Och lite andra små grejer. All min hudvård är kvar i skåpet. Här är den här lilla som jag brukar livea med på Instagram. Sedan har jag fått hem de här idag. Nu ska vi se. Jag ska göra en liten tutorial sen till Instagram. Det här är från märket Skintology Stockholm, och det här är deras nya booster och hyaluronic acid. Så de ska jag börja testa, tänkte jag omedelbart. Och som sagt, annars är ju typ sådana här duschgrejer och sånt kvar. Men allt annat är borta, mattor är borta, allt sånt där. Jag hade tänkt idag att göra klart köket. Det är lite stökigt nu, för min vän Sofia har varit här hela dagen. Vi har ätit pizza. Vi hade tänkt att göra köket idag, men jag insåg att det är närmare 3 veckor tills vi flyttar. Fan, jag kan inte plocka ner köket än. Det går bara inte. De här har jag nästan tömt. Det är lite städgrejer kvar i städskåpet. Det här är mardrömmen. Jag ska visa er. Det här är alltså en klädkavare som vi har använt i 3 år som förråd. Det här är mycket grejer som helst. Alla kartonger som står där inne, de ska med. Allt det andra ska typ mer eller mindre bort. Det är lite verktyg och sånt som ska med, men överlag så är det typ inget där i som ska med. Gud, vilken jobbig sol det är här inne, jag ber om ursäkt. Och nu då till det som jag har varit duktigast i. Nu går jag igenom det här, så kommer ni se. Det här är alltså ett volt av kartonger. Det här är det som jag har gjort de sista dagarna. Det här är alltså alla kartonger, alla grejer som ska med. Det är lite saker här, som till exempel den här resväskan i min systers och så. Men överlag så är det här alla saker som ska med. Soffan ska inte med. Utmöblerna på balkongen ska inte med. Utan de ska vara kvar. Vi har inte plats för dem, så de ska få vara kvar i lägenheten så länge. Så det här har jag packat nu då i några dagar. Och jag hade tänkt att börja flyttvlogga lite tidigare, men så trodde inte jag att det var någonting som ni ville se. Tills jag pratade om det på Instagram. Och ni gick bat shit crazy. Ni ville så gärna vara med när jag flyttloggade, och då tänkte jag, då får ni väl det. Här inne ligger Harley förresten. Det här är vårt sovrum också klart då. Här är det mer eller mindre tomt, det står lite, den här ska med. Här står min handväska bara. Lite tomma kartonger, en skräpgrej som ska till tippen. Den här står kvar för att jag använder fortfarande skrivan. Det är lite ordning i sängen för att vi har legat här och vilat. Sofia som har varit här idag har en dotter som heter Betty, som är 7, hon fyller strax 8 månader. Åh, gud, som är 7, som att hon är 7 år. Men hon är 8 månader snart, så vi har legat här och vilat idag. Och Harley ligger här och sover nu. Här är min lilla vove. Hello, bebisen. Hon är så trött nu. Så att här inne är det tomt, garderoberna är tomma, jag har plockat ihop allting. Det står en flyttkartong där i. Och det är de kläderna som jag ska använda tills vi flyttar, liksom. Och där uppe står lite grejer som jag ska plocka ner, men jag har inte orkat än.
Annars är de rummen färdiga. Så att det är egentligen sminkrummet, köket och det där förrådet kvar. Och förrådet är helgens jobb, tror jag. Jag vet inte om ni kommer tycka att det är så roligt att få det med på, men jag ska vlogga det som jag orkar och kan. Och jag ska framförallt vlogga den stora flytten och när vi packar upp allting. Jag tror att det är det ni kommer tycka är roligast. Men i den här vloggen som kommer nu så börjar jag att göra i ordning lite på mitt sminkrum. Det kommer vara en lång process. Det är inte så mycket som sker i den här lilla vloggen. Men från och med nu så ska ni få se hur vi kom till detta. Och vi hoppar dit nu. Jag vet inte om jag är naiv som tänker att jag bara kan lägga ner alla sminkprodukter typ i glossyboxlådor och sen lägga dem i flyttlådor. Men jag vet inte riktigt annars hur jag ska frakta alla mina grejer, om jag ska vara ärligt. För att alltså, jag är ju rädd att saker ska gå sönder samtidigt som jag tänker att de inte kommer det, eller? Fattar ni? Jag vet inte. Det här är så himla bra. Bra grej med SPF på sprayflaska. Det här är Garnier Sensitive Advanced Hydrating Face Protection Mist SPF 50. Den här är superbra uppe på smink om ni vill påbättra eran SPF, vilket ni borde under dagen. Här är laddaren till kameran. Det var ju bra för att jag använde ju den nu, så att säga. Jag kan säga så här, det är sällan jag lämnar mitt kit så här alltså. Men det blir så när jag jobbar i flyttkaos. Det är egentligen inte så stor ordning, men jag måste fixa det. Jag sminkade en tjej här om kvällen. Och då packade jag bara en superliten väska. Och då ligger lite saker utanför. Så jag ska plocka i det på sin rätta plats, stänga det här ordentligt. Jag ska sminka två saker till. Oh, so many colors. Oh, det är depends nagellack by the ways. Jag ska sminka två stycken gånger till innan vi flyttar, som är bokat nu. Så jag kan inte tuck it away too far. Men jag ska ändå göra i ordning det, för så här kan det fan inte se ut alltså. No no. Nu står mitt lilla kit här, fint och vackert. Här ligger grejer. Det är grejer överallt. Jag vet inte riktigt hur jag ska packa det här, men det löser sig, tror jag. Det kommer gå bra. Jag tänker inte ha kvar, som sagt, den här långa eller en av de här. Alltså den höga eller en femma ska vi ha kvar till typ kontorsdelen. Lägga räkningar och sånt, ni vet, som är viktigt. Men jag ska inte ha något sminkbord, som sagt. Däremot så tror jag ska ha med de här. De ska i alla fall få följa med i flytten och hoppas att de får plats. Jag ska ha med min sminkspegel. Jag ska givetvis ha med mitt certifikat, men jag ska ju ha med de här kuberna, tänkte jag. I alla fall till en början, så får vi se. De är väldigt, väldigt smidiga att förvara såna här grejer i. Och eftersom de går att dela på, alltså de sitter ju inte ihop, så får de följa med.
Ja, så är det. Alltså de här lådorna är ju allihopa överflödiga, eller överfulla. Överflödiga, det är de väl också i och för sig. Men jag är som sagt mer stressad över allt det här. Ja, där uppe är mina empties som måste med givetvis. Och där är min makeupartistlåda med påfyllningar och sånt. Så är det. Så här ser det ut. Jag vet inte riktigt vad nästa steg är. Jag ska gå ut med hunden nu i alla fall. Det behöver ni inte följa med på. Men sen fortsätter vi här inne. Ska göra en plan i huvudet. I början så här när jag packar. Så förstår jag att det ser ut som att det blir ganska rörigt. Jag gör lite här och lite där. Men det är ju helt enkelt. Jag håller på att bygga ihop en kartong nu. Det är ju för att jag ska kunna bo i den här lägenheten. Tills den dagen vi flyttar. Och jag antar att ni vill ha några typer av videor. Tills vi åker. Och jag skulle behöva kanske 2 heldagar till av filmande för att jag ska vara klar, eller vad man säger, tills flytten är över. Och den tiden finns bara inte just nu. Jag måste försöka packa. Men om köket blir nedpackat imorgon, så att jag bara har förrådet egentligen och sminkrummet kvar då, då skulle jag försöka ha förrådet nu i helgen. Och sen det sista i sminkrummet, liksom själva sminket i sig, nästa vecka. Men det som jag ska göra nu är, jag har gjort en låda här nu med, jag ska visa er strax, jag ska lägga den lite längre bort här. Och sen har jag en här, ni kanske vill se dem. Och jag ska lägga en med alla såna här jag har. Nu ska vi se. Jag har bestämt mig för att spara alla såna här, vad ska man säga, korgar, alla såna här organizers och sånt. Jag ska spara allt. Och då tänker ni, the fuck ska du göra det för? Och det är helt enkelt för, jag har massa olika varianter. För att jag vet inte vad jag behöver. Jag har massa sånt där olika. Och det är, alltså jag vill inte behöva köpa nytt när vi kommer fram. När jag redan hade 100 varianter. Och jag vet redan att i den här skåpen, här nere, så finns det fler. Det kommer komma därifrån hela tiden. Som jag vill liksom packa ner då. Men den andra också ska jag lägga all hudvård och smink. Hudvård framförallt nu tror jag. Som är nytt. Som jag fortfarande vill ha med. Jag har nyligen rensat. Jag vet att det ser ut som att det är, jag vet inte hur mycket ni ser där borta. Antagligen inget alls. Men jag har svin mycket grejer, jag vet. Men jag vill ha grejerna kvar. Jag har rensat ut super super mycket. Jag får ganska mycket hela tiden. Jag köper ganska mycket. Men jag vill ha det här kvar. Jag kanske hittar lite så här grejer nu som jag inte vill ha kvar. Men jag tror inte att jag kommer öppna någon ny hudvård nu innan jag åker. Därför så packar jag ner detta på en gång. Lite ansiktsmasker, de låter jag vara framme någonstans. De kanske bara står på hyllan sen när jag är klar. För att jag tänkte att jag skulle spela in lite fler såna här hudvårdsvideor som jag vet att ni älskar ju. På Instagram. För det är as nice tycker jag att ha lite sånt klart eller kvar när man är upptagen sen. Jag kommer lägga alla såna här små tuber kvar i såna här glossy boxar. De går liksom ändå inte att ställa eller vad man säger. Jag har sparat massa glossy boxar nu. Sista, eller inte glossy boxar, Look Fantastic såklart. Sista halvåret eller så. För att kunna packa sminket i det. Så att till exempel man fyller med bronzers. Och sen lägger jag massa skumgummi. Och så stänger jag lådan. Och sen ställer jag lådor i flyttlådorna. Jag tror att saker kommer att hålla bra då. Jag funderar på om det är någonting som jag behöver. Typ jag funderar på om mina cleansers börjar ta slut. Men jag tror att jag klarar mig. Jag går inte igenom lika mycket grejer nu heller. Ett, för att jag sminkar mig väldigt lite. Vilket kanske inte är så konstigt eftersom jag håller på att flytta. Och två, jag... vad heter det? Tycker inte att det är så kul med hudvård när jag är så här stressad. Så att, ja. Det blir inte lika mycket som går åt som vanligt. Alla såna här små som sagt. Det lägger jag bara i den här lilla lådan då som jag hade redan i hudvårdsskåpet. Det är inte säkert att jag kommer ha allting kvar av det här.
när jag väl flyttat. Men jag har inte tid, jag har inte ork eller så att rensa nu. Och jag tycker alltid att det är kul att testa nya saker. Så då vill jag ha ett litet lager. Många av er kommer ju tro att man är galen liksom. Och det är jag väl då, kanske. Nu ska vi se. Jag har en del skincare här som jag är så taggad på att testa. Det här är också en sån organizer då som jag menar. Som jag kommer att packa. Som sagt, det är lite oklart. Kommer jag behöva allting? Kommer jag inte det? Who knows? Men jag vet ju att jag kommer att behöva en del. Så därför så får allting följa med. För att jag vill som sagt inte behöva lägga nya pengar på organizers. Åh, Filorga. Such a good brand. Ja, 24. Nu ska vi se. Annars då? Jag vet inte om ni kommer tycka att det här är kul att titta på. Jag hoppas det i alla fall. Just nu så ser ni väl inte så mycket. Det är bara jag som babblar, men det går bra. Jag lägger som sagt i alla de där lilla organizersarna. Oh yeah. Det här är bästa tipset om ni vill ha någonting riktigt bra till era beauty blenders eller så. Det här är en tvål från Body Shop som är antibakteriell också. Svinbra att sätta borstarna mot, om man, speciellt om man är lite acne prone. Så. Sen har vi lite till. Vilken jävla chocker. Att man har fler grejer. Men alltså ni skulle ha sett hur det här såg ut för ett halvår sedan. Då var det här, då hade jag två såna här hyllor med bara hudvård. Nu har jag i alla fall bara en. Sen har jag en massa såna här. Det här är mina favorittårschampon som de inte längre säljer tror jag. Som jag har köpt på mig en hel hög. Man får också åka här för jag bara kommer inte behöva något nytt sånt nu innan vi flyttar. Utan så. Sen har jag också lite brun utan sol och sånt. Som jag har tänkt att göra ett stort brun utan soltest. Men det kommer väl kanske lite senare. Nu ska vi se. A little bit later. Jag har fyllt alltså en hel flyttkartong nu. Alltså, jag skulle ha köpt de lågare flyttkartongerna nu kände jag. Men jag kommer fylla på de här lådorna med. Jag måste känna hur tung den här är förresten. Det var inte så farligt. Men jag kommer fylla på de här sen med såna här större grejer. Kuddar och lite sånt. Det har jag lagt in hög där ute. Så att jag kan fylla upp lådorna så att de inte blir tomma. Jag har packat alla kläder och sånt redan. Det gjorde jag igår. Så vi får väl se. Jag slänger på den här på toppen. Det här är en ny laddare till kameran ifall att det är så att min går sönder. Det måste jag alltid ha en extra. Woo! Men den där lådan är egentligen klar. Jag kan inte lägga hudvård på hudvård tror jag. Utan att de... Jag ska se vad som är här i och för sig. Oh! Den här du. Jag ska visa er. Gud. Här ni. Vad är ens det här? Det var det här jag menade då. Att det var den här hyllan nu då. Som jag tömde. Den här med smink ska jag nog gå igenom imorgon. Det kan ni få se i en video. Jag får, eller jag fortsätter väl att vlogga imorgon kväll. Det här är ju sminkdelen. Men där vågar jag inte plocka ner allt än. För att jag kanske behöver göra lite fler video från det. Bland annat de här ska jag spela in imorgon. Så de här kommer komma upp på kanalen. Det är sommarkollektionen ifrån Teknik. Och de här Huda Beauty dupesen typ. Så vi får se hur det blir. Så här är alltså det jag packade ner. Redan nu. Så är det. Men jag ska nog lägga i de här backdrop-grejerna tror jag. I den lådan också tror jag. Mm. Mm-hmm. Gud, jag ser sliten ut hörni. Gör inte det. Jag har inte den på mig nu för att jag gillar inte bandet. Men jag har fått en Huawei. Åh gud, det är klockan redan 20:10. My god, då är det snart dags att gå och lägga sig. Jag har fått en ny klocka till min mobil. Jag har ju en Huawei P30 Pro. Och man fick en sån här Huawei Watch GT när man köpte telefonen när den släpptes. Och den kom på posten nu. I dagarna. Men jag brukar ha den på mig nu. Jag har haft de sista dagen. Men jag blir så svettig under silikongrejen. Så jag är lite rädd att mina eksem ska blåsa upp det. Men vi ska se vad vi hittar i lilla skåpet. Som vi kan packa ner. Lite sånt här kan vi lägga på toppen. Det kommer ju inte förstöra. Det kommer ju inte förstöra hudvårdsprodukterna direkt. Lägger lite fler såna här organizers. Här har jag ett till smyckeskrin. Som det verkar vara skit i. Jag använder ju aldrig smycken.
Det här är så typiskt mig också, lägga kvitton i smyckeskrin. Så har ni ändå ingen aning om vad det är för någonting. Ja, så är det. Jag fick ställa mig nu lite och titta lite i smink och skönhet. Ni vet, det är min Facebookgrupp på Facebook. Har ni varit? Är ni medlemmar än? Jag ska se om ni ser. Vi har 11 207 medlemmar i inspelandes stund. Det är helt sjukt. Vi har precis haft gruppen, eller jag har precis haft gruppen ett år. Det är helt sjukt alltså, vad många ni är. Så jävla härlig stämning igen. Alltså, har jag blivit lite solbränd idag? Fy fan. Jag trodde inte jag hade varit så mycket solen. Det är det negativa då med att ha hund. Man måste ut i skogen. Gud, det är så mycket roliga inlägg alltså. Man blir köpegalen, ska jag säga. Men där hamnade jag lite grann. Åh! Men vad är det här? Det här är så jävla typiskt your girl alltså. Vem har såna här? Det är allt möjligt skit här i. Vem fan orkar rensa sånt här? Men jag måste ju rensa för jag kan ändå inte slänga det som det är. Men alltså jag orkar inte idag. Klockan var ju tydligen redan 10. Men jag tänkte att jag skulle göra lite till. Så att jag wrappar upp det här så att det här blir en vlogg i sig. Det här är såna här gamla besticklådor. Jag tror inte jag kommer använda dem. Eller det kommer jag inte i min nya förvaring. Så de är liksom inte höga nog. Så den ska jag slänga i plastinsamlingen. Bara, här har jag ett nytt ljus. Gott. Det här är så jävla äckligt. Alltså det är så jävla typiskt mig. Jag har inte ens öppnat det här på jag vet inte hur länge. Den här snurrgrejen ska jag nog inte ta med. Alltså jag, den sväljer inte tillräckligt mycket och den kommer inte vara bra i min nya förvaring ändå. Så den ger jag nog bara bort. Jag skänker nog den. Men jag har ingen skänklåda här inne nu så den får stå på golvet. Samma sak med det här. Det här har jag använt och stapplat paletter i tidigare. Men det kommer jag inte heller göra nu. Utan jag kommer stapla paletterna i höga typ. Eller, ja, det där får ni se sen, planen. Jag har mitt lilla så här kameragrejer. Lite, ja, möjligt skit. Men jag ska plocka undan det här och sen ska vi göra någonting mer roligt innan jag räpar upp den här vloggen. Helt plötsligt så blev klockan över 10 bara för det. Men jag har i alla fall tömt den här typ. Det här ska med, men jag ställer inte ut den för det kommer bara bli rörigt här på golvet. Jag ska gå igenom där nere, det är ingenting sminkrelaterat. Ni ser att det är en jävla sån här man stryker saker med. Ett strykjärn, någon jävla värmepistol och skit, du vet. Åh, jag är så trött på att flytta redan. Men det kommer bli bra. Jag fyller i alla fall klart den här kartongen. Den här kartongen ska få stå öppen. Jag har super mycket fler olika såna här organizers som jag ska lägga ner. Vi hoppas att ni är taggade på lite fler flyttvloggar. Jag tror att jag avslutar här idag. Nästa gång vi syns så fortsätter vi och då blir det betydligt mer. Vill ni se fler flyttvloggar om allting? Alltså hela vårt hem, eller vill ni bara se sminkrummet? Jag vet att det inte blev super mycket smink idag, men jag hoppas att ni är taggade oavsett. Super nice tycker jag. Tack så mycket för att ni hängde med idag. Glöm inte bort att prenumerera när du går. Och så ses vi igen i min nästa video. Hejdå!